Oh my god, jag är pirrig. Nej, jag är lycklig. Eller jag känner att I'm smiling. Okej, men hej och välkomna till en ny video. Det är fredag kväll. Klockan är 5. Jag har precis gjort mig i ordning för att åka hem till mamma och pappa på en liten middag. Och på den middagen kommer min kusin Mika, min syster Federica och min kusins föräldrar, alltså pappas bror och hans fru, Jan och Pia. Och det här ska bli så trevligt och jag vet inte riktigt om jag kommer göra någonting efteråt. Eventuellt om jag träffar Josefin på en drink eller om det bara blir hemgång, jag vet inte. Men kvällens outfit är de här low-waisted jeansen från Big Book. Ett par gamla bruna klackar från Naked. En ny blus för ett kommande samarbete med Naked. Så fin. Och den här bruna skinnjackan från Naked som är matcha skorna. Det blir supersnyggt. Och sen min orangea väska också från Naked. So this is my Friday look. Så nu far vi till mamma och pappa på Östermalm. Käka en god middag. Fredagsfeeling. Ha det gött. Och så får ni bara följa med på det som händer. Toppen. Så come along. Är det fredag eller är det fredag? Ska vi se. Nu kommer det lite lugnt här. Och sen blir det... Jag kanske vill ha lite. Okay. Ja, jag vill ha lite. Det är många mammor som det här. Gud vad mamma, vad härligt ljus. Det var vidrigt ljus. Nu är jag i alla fall hemma hos mamma och pappa och börjar käka. Men usch, hur ser det ut? Jag har käkat världens dundermiddag med släkten. Och haft det så mysigt. Och vi sitter här och nu är det dags för lite efterrätt. Lite rödvin och ost. Men liksom alla vill inte vara med på video så man måste respektera människor. Nej, ni lyssnar. Så nu ska jag bara ha lite... Okej hörni, jag har precis varit på lång middag hos mina föräldrar med släkt och det var så trevligt. Alltså jag älskar min familj så mycket att jag kan börja gråta. Jag och pappa började faktiskt gråta. Vi är så gulliga. Vi bara, vi älskar varandra, behöll hand och sa fina ord. Men vi är så söta. Alltså jag dör, jag älskar oss. Men ja, klockan är liksom 11:30 och jag bara, nu ska jag ut. De bara, ja, men kör hårt. Ja, men jag är på väg ut på Stockholms City. Ses. God morgon hörni till dagen efter lördag. Jag har tagit en liten sovmorgon, mys till dig i sängen. Och nu kände jag, nej nu vill jag ut och gå. Och så ska jag köpa lunch. Blir nog en sallad på lätt. Alltså fy fan vad gott. Så jag vill bara ut och röra på mig lite. Och alltså jag hade så jäkla trevligt igår. Jag minns faktiskt inte hur mycket jag filmade. Men vi var hemma hos mamma och pappa och käkade middag. Och det var bara magiskt att hänga och vi drack vin, snacka, skratta, åt god mat, fylld med kärlek efter den kvällen. Sen åkte jag ut och träffade Jossan på ett glas, men sen så åkte vi hem för vi var trötta, inte taggade. Så jag kom hem kanske, det blev lite sent för jag var ju på middagen länge. Kanske kom hem vid 12:01, minns inte, men ja, inte baks idag, mår bra, nu är jag bara ut och ta vara på dem, så följ med. Det blir en cykel faktiskt. Fett nice. Så hörni, nu
har jag tagit mig hem igen. Jag cyklar bort till Lätt, köpte med mig lunch och nu är jag hemma och sitter på min baksida i solen. Jag ska bara lyssna på podd och äta. Och jag köpte en asgod den här gången. Det är med portobello svamp och någon kräm med ost. Och den var faktiskt jättegod. Mm. Nu ska jag lyssna på podd och bara njuta. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man, passing by, life is good, best I've ever. Ja hörni, vädret är ju konstigt. Det blir liksom molnigt, kallt, typ regn i luften. Och så är det soligt och supervarmt, man vill bara ligga och sola. Och it's fucking weird. Men det blev lite dåligt väder nu så jag gått in. Jag vill göra mig en liten iskaffe. Och sen tänkte jag få sätta mig ner och jobba lite. För jag vill redigera ihop lite av videon. Nej, jag mår bra den här lördagen. Väldigt lugn. Love it, love it, love it, love it, love it. Love it, love it, love it. Så en liten islatte. Let's get going. Så hörni, en liten stund senare då, jag har bytt om. Det är ett par gamla låga klackar och en blusklänning. Jag vet inte vad den här klänningen är ifrån. Och en stor stickad orange tröja från Big Book, va? Ja, det tror jag. Ja, och mitt hår är superlockigt. Jag bara duschade och... Nej men jag hade i en... Det här är den. Jag hade i en sån här curling cream när håret var blött. Och det, då har mina liksom naturliga lockar, ja men kommit fram lite. Så jag tyckte det var lite busigt och lite nice. Kör mina Coraline solglasögon. Ja, skitsamma. Jag ska i alla fall ut på stan, klockan är typ 4. Jag ska möta Jossan och Nicole på ett glas. Och så får vi se, jag kommer nog försöka ta det ganska lugnt ikväll. Men jag känner också att solen skiner i lördag, jag måste komma ut på Stockholms stad. Så, följ med. Place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man, passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it.